se om han är här. Här är han ju. Tjena. Tjena! Hej! Välkommen till skogen. Har du väntat? Nej, inte så länge. 3, 4, 5 timmar. Ja. Nej, en halvtimme. Ja. Ja. Fint. Jajamän. Jättefint väder. Mm. Vi bara börjar packa och dra. Dålig mottagning här alltså. Ja, den är obefintlig. Det här ska bli kul. Såg att det var någon skylt här borta, så gå bort och kolla på den. Ja, vi ska. Se vad det finns för intressant i det här området. Stora Envättern. Ganska stor sjö. Ska vi väl gå ett varv runt den här sjön? Ja. Fiskehuset. Den där vill jag säga, Skogsmården. Kan vi käka lite mörkla? Om vi hinner tillaga. Ja, då är vi framme. Vi är precis på gränsen till Stora Envättens naturreservat. En bit utav Södertälje. Vi ska ut och vandra. Testa lite utrustning. Ryggsäckar bland annat. Och vi ska övernatta då här ute. Perfekt väder. Så att... Ja. Det var ju 8 minus i natt. Alltså man kan inte förstå det riktigt. Nej. Och snö igår. Ja. Nu är det ju faktiskt varmt och strålande sol. Men jag tror att det kommer bli kallt i natt också. Får nog räkna med. Säg inte så. Jag har inte den varmaste sovsäcken den här gången. Inte den här gången heller? Nej. Det är väldigt torrt måste jag säga för att vara april. Det är snustorrt i marken. Är det Sörmlandsleden där Peter? Jag tror det. Jag tror att den stryker med reservatsgränsen här. Ja. Så att det är nog, jag tror att det är Sörmlandsleden vi går på nu faktiskt. Jag gillar att du fick ett hål i saltgummit på dina kängor. Särskilt dagen efter jag sålt de andra kängorna. Vi får se, vad visar du? Ja, det är fan. Vad ser man zoomar in. Ja, titta vet du. Damme fan. Jag tror det inte. Tråkigt. Ja, får laga det. Inte illa. Verkligen inte. Grymt fint. Jag är nästan sugen på att ta dopp. Ja. Tills man förstår att det ligger is på vattenpölarna. Mitt in i skogen. Den här sjön ska vara känd för att ha väldigt klart vatten. Ja. Det ska finnas riktigt stora gäddor. Vi får väl bygga något, improvisera ihop av lite skosnöre och någon tältbåge eller någonting. Ja. Kan vi prova att mäta. Jag tog inte med fiskegrejerna den här gången faktiskt. Nej. Ja, om vi ska runda sjön åt det där hållet. Ja, exakt.
tror att leden går ganska nära kanten. Ja, vi drar. Vi kör vidare. Vi drar vidare. Det ser ut som det är ett litet vedförråd där borta. Jag tror att vi tog den här sidan. Det var jättefint. Det här var lite mer öppet alltså. Kanske kallar kåpan här någonstans. Men det är ingen ved här. Nej, men jag tror att vi får samla lite. Ja, det ligger hur mycket som helst på backen. Ja, ett litet grillgaller till baconen. Kom ju upp en bit bra i alla fall. Ja visst, man får den rakt i ansiktet. Jag gillar att ha okontrollerade eldar i ansiktshöjd. Ja. Det är inget vitalt ändå brukar jag säga. Andning och ingen som bryr sig. Syn. Nej. Hörsel. Det är ingen som kommer reagera om du typ eldar bort ditt ansikte, Fredrik. Någon släkting borde höra av sig. Fan, ser han inte lite mörk ut under ögonen? Ja, han är väl trött. Han är väl lite ängig. Han har jobbat en hel vecka. Jag kör Håll Sverige rent en kampanj. Och titta Peter, men jag hittade 1,5 meter från den skylten. Nej, det är ju patetiskt. Tur att jag har en stor, bra ryggsäck med mig. För det är jag som kommer att släppa hem där. Ja. Ja, tack så för det. Du som ser det här nu. Ja. Precis. Far åt helvete. Det är hårda bud här. Ja, men fan, man blir ju trött alltså. Det är, ja, det blir man. Varenda jävla lägerplats man kommer till. Så ligger det kvar skräp som folk lämnar. Så jag tycker det är så jävla lågt. Ja men kolla, vi dricker lite havremjölk här ute i naturen också. Ja, vi hänger på söder vet du, och pratar om miljön och sånt. Men vi orkar inte släppa hem det. Hej fan. Ja, vi tar med allt det där skiten. Vi får släppa lite imorgon. Då har vi i alla fall lämnat det snyggare än vi kom. Nu ska vi snacka ryggsäckar. Ryggsäckar från Seek Outside. Amerikanskt varumärke. Handtillverkade på beställning. Vi har ju gått över och börjat köra de här ryggsäckarna. Och har precis börjat testa dem. 2 lättviktsäckar. Väldigt lätta i sig. Ligger mellan 1000 och 1500 gram. Och vad är det då som skiljer de här från många andra ryggsäckar på marknaden? Jo, till att börja med så är det här en ryggsäck med, eller ryggsäckar med extern ram, en sån här klassisk ramkonstruktion. Det gamla är det nya. Ja, så kan man säga. Och det gör ju att säcken blir väldigt lätt i sig, såklart. Men den blir också väldigt stabil. Du kan lasta de här säckarna väldigt tungt. Värt att nämna här också är att det här materialet som säckarna är gjorda av heter X-Pack. Det är helt vattentätt, vilket gör att man slipper använda regnskydd till ryggsäcken. Vattentäta ryggsäckar med rullstängning. Så det är enkelt att komma i och ur. Väldigt slitstarkt, kraftigt material måste jag säga. Och otroligt sköna att bära. Jag kör en Seek Outside Uniweep. Fredrik kör en Seek Outside Divide. Båda ryggsäckarna är på ungefär 70 liter plus, ja, kan det vara typ 10 liter ytterfack. Skillnaden är att Fredrik har en lite mer avskalad ryggsäck. Den här ytterfickan, meshfickan, den sitter fast. Det är väl egentligen det som skiljer mest på den, skulle jag säga. Jag har en, idag har jag en meshficka som är löstagbar på fronten här. Den kommer med en annan ficka som är vattentät. Men det är det som är fina med den här säcken, att man kan byta ut saker och ting här. De kan justeras på många olika sätt. Jag kan byta ut och ta bort ytterfacket.
topplocket kan man ta bort om man inte behöver det, och bara rullstängningen. Jag har ju valt att sätta det bara för att testa då, som en egen ficka här. Det är väldigt lätt att bara bygga om det. Ja. Jag tänkte att vi provar det den här turen. Absolut. Alltså gott om plats i sidfickorna. På plats med både vattenflaska och stativ och paddlar om man vill. Höftbältet här har ju stora rymliga sidfickor om man vill. De här är ju löstagbara. Jag har valt att bara ha en sidficka med mina kamerabatterier i. Fredrik kör två med snus i. Helt fyllda med snus. Så att två väldigt bra genomtänkta ryggsäckar. Som ska vara jäkligt kul att få testa de här faktiskt. Mm. Vi kommer ha dem här i sommar också nu på lite längre äventyren. Ska vi iväg igen? Fredrik vet inte om det än, men han ska med i sommar på ett veckolångt äventyr också. Så det är bäst att förankra det hemma nu i tid. Ja. Så att, det finns ju hur mycket som helst att säga om de här, men är ni intresserade så kan ni gå in och läsa på Packraft Sveriges hemsida. För det är där de säljs, helt enkelt. Nu ska vi bygga läger, va? Ja, det, och sen måste vi ringa till mina nära och kära och säga att jag blir borta i sommar. Tack! Ha en sån här trådmark. Ja, det är ju fint. Så jävla mark, trådmark kanske inte är finare. Och sen så har vi liksom så här, vi vet ju lite vad vi snackar om. Ja, jag kan finna laget ändå. Det var ett sluttande, men jag tror att vi fick ut det igen. Ja, men jag fick ut min, om vi kollar så här i sidan. Ja, det är skit. Ska vi den här liggande? Ja, men kolla, gå in och kolla nu för att se. Det här är alltså, det är bra mycket med plats ändå. Alltså när du ligger, faktiskt. Du slipper på den liksom. Ja, men för det kommer ju vara kondens om man bitter, och då är det skönt att få bort helt. Ja, men nu kommer vi, ja, det är bra att kanske. Här har du ju som, om du vill, kan du koppla in ytterligare linjer för att sträcka ut det. Sådär. Underlägget här. Oh. Är den upp och ner på den likadant? Jag märkte ju Finland liksom, så här, vi skulle kunna borta en månad. Ja. Här tycker jag är bra. Deras ground tart. Här kan man ha som ett tältgolv. Okej. Okay. Perfekt så här. Lätt slitstarkt väv med såna här öglor som man kan sätta fast i marken. Då lägger man bara ut den så här. Så. Kan man ha det uppblåsbara liggunderlaget på den här, så riskerar man inte att det punkteras. Ja, ah, just. Då skyddar det lite grann mot kottar och vassa bar och sånt. Det blir som ett tältgolv. Spänner man ut det bara så här. Behöver man inte vara så orolig. Så slipper man bära med sig ett cellplast liggunderlag. Man spänner fast det med pinnar eller tältspiken. Det är smart. Det är kanske, ja, framförallt om det skulle vara blött här, mer blött än vad det är idag. Så skyddar det här riktigt bra mot väta. Perfekt.
Ja, nu ska vi titta och se om den här TV-vätskan funkar då, som någon har slängt här i naturen. Ska vi titta på det? Mm. Så att inte allting var helt förgäves. Så, titta nu här. Oj, det luktar fortfarande. Ja, det stinker. Ja, så där kan man ju också göra upp eld. I trädgården, hemma, vid villan eller radhuset. Inte ute i skogen. Nej. För jag får bära hem den imorgon. Mm. Mm. Det räcker fan ett tag alltså. Ja, ja. Det är nästan så att vi inte behöver hämta mer, men lite till. Det är bra, man kan ju fylla upp här åt dem. Ja, jag får. Typ folk går och byta grenar. Ja, det är klart i alla fall, så det blir väl kallt. Jag tänker mest på min sovsäck. Jag sitter i en slutt. En backe, så det... Ja, jag sitter skitbra här. Men du fick den bästa sängplatsen, tror jag. Så att det... Ja, nu äntligen. Kan jag bara ta det lugnt också? Ja, det ska du göra. Springer runt och filmar hela tiden. Skål på det. Skål. Åh. Ja, vad trevligt. Det här är så. Men det är något speciellt när man är ute på våren, alltså. Ja. Du vet, man har hela sommaren framför sig. Ja. Det är så bara skogen sjuder av liv. Det kvittrar och liksom och vänt på det att man har varit inne då ganska mycket på vintern. Ja, men exakt, det har varit mörkt, det har varit kallt. Så att man längtar ju verkligen ut. Ja. Nu har jag för sig, jag kom ju ut en sväng där, jag byggde snögrotta. Ja. En så här Quincy, ja. Ja. Gjorde i Törnskogen där. Ja. Hade jag utsikt över hela, det var så sjukt, för det är som marken, det är Norrvikensjön, Törnskogen på ena sidan, sen andra sidan Norrvikensjön, där har du ju motorvägen och liksom hela civilisationen. Ja. Men på andra sidan sjön, där är ju bara skog liksom. Så det blir så här snälla kontrast, man sitter liksom framför en lägereld och så tittar man, så ser man liksom bilar och staden liksom i horisonten. Men man sitter mitt i en urskog. Men var det där liksom, krokarna jag var med dig när vi skulle testa tältet första gången? Mm. Vi var ju där förra september. Uppe på höjden så kunde man se. Ja. Det var exakt där jag byggde den. Mm. Fan. Men du alltså, vet, det tar tid att bygga en Kinsegrotta. Det tar 3 timmar liksom. Ja, minst. Egentligen ska man ju låta det sätta sig. Ja. Men det var optimala förhållanden. Det var, så här, det var någon minusgrad bara när jag började bygga. Och sen på natten och kvällen blev det -15. Det var liksom en stenhård jävla. Ja, shit, vad schysst. Men det var mysigt. Det blir så jävla tyst inne i en sån där. Ja. Och så blir det runt nollan då. Ja, det var ju... Kör något litet värmeljus bara. Mm. Eller någon lykta kanske. Mm, man får lite hål i taket. Lite öppet. Ja, det är bra att komma ihåg hål i taket. För det gjorde inte några kompisar till mig när vi var i Malung. Så byggde de... Det var inte Kinsgrotta, det var någon snöbevack eller något. Då glömde de det, tänkte inte på det. Mm. Så först bara, fan, nu slocknar ljuset. Mm. Det är inget bra tecken. Nej. Sen blev det så att lärarens hund, Muffins, grävde ur dem. Ja, de slocknade. Tydligen märker hundar. Ja. Det har med kolmonoxid eller koldioxid, jag vet inte vilket som är vad. Så den börjar kapsa upp. Och då märkte de så här, okej, det var inget bra. Nej. Hade de glömt det där med staven, om du tänker att man gör. Och stängt igen ingången helt. Visst, det var jättefint gjort. Grabbarna hade gjort bra, men de hade glömt en liten vital del och det var ventilation. Lyser månen här ovanför. Där, ser om det syns. Ett trevligt ställe det här. Ja, det var skönt att det fanns liksom flera ställen att välja på här. Ja. Många sådana här små uddar liksom. Med bra, fin utsikt. Ja, de var verkligen
Man får titta på den här sjön. Mm. Kunna göra det lättåtkomligt och mysigt. Mm. Så finns det vedförråd i båda ändar liksom av sjön. Mm. Så att man kan komma in från båda håll. Ska vi käka lite bacon här? Jajamän. Nej. Den står där. Ett handtag blir så jävla där. Du, svettas cancerremsorna. Bacon. Vegan. Man skulle ju haft något kött till. Ja. Nej, nu ska jag gå rätt in i pumpen på mig. Hjärtstopp. Ja. Stroke. Det är så vi jobbar här ute i vildmarken. Jajamän. Nu har vi sista måltiden. Stroke-remsor. Stroke-remsor. Ja, men det här fettet, det lägger sig så bra, för det lägger sig som runt organen. Exakt. Det är osynliga fettet, det syns inte. Man är fett på insidan, ådrorna liksom. Peta in några till där. Ja, jag gillar den. Mm. Alltså det var helt sjukt vad vi såg fåglar här i närheten. De är orädda var de. Ja, visst. Vad var det? Var det... Ja, jag vet inte ens vad det var för... Nej, det vi hann inte se riktigt. Det var alla möjliga fåglar och det var en parningsakt. Ja, så det hette duga. Och de brydde sig inte om oss. Nej. Så hade vi en återkommande fågel som störde sig på oss. Mm. Och den flyttade sig runt sjön, men åt fel håll. Mm. Hela tiden när vi kom. Mm. Ja, häftigt. Ja, det var någon gås där som... Ja. Sur som satan. Mm. Ska vi käka lite torkat kött här? Jag har fått från, vad heter de? De heter Wild and Pure. Renier. Det är alltså viltkött, torkat viltkött. Och där har vi då först ren har vi här. Så har vi älgkött. Och sen är det väl hjort ser ut som. Oj, oj, oj. Mm. Smaka. Mm, gärna. Vad är det gott här? Perfekt till en kall Norrlands guld. Gud vad gott. Mm. Drag i den här kaminen nu. Helt underbart. Häng i lyktan. Lite aska. Elda på ganska bra igår. Thank you.
Ja, nu är vi på väg till nästa naturreservat. Vi lämnar Stora Envätten och ger oss in i Stora Alsjöns naturreservat istället, som ligger några kilometer härifrån. Båda de här platserna är ju fantastiskt vackra. Och Sörmlandsleden går genom båda de här områdena faktiskt. Jävlar vad du börjar snacka, det var skitkul i natten. Du bara, ge er iväg! Det är mycket det där. Fan, du är så jävla hotad liksom. Ja. Ja, jag kan få såna jävla frispel på natten. Man börjar drömma om så här sjuka grejer, så blir det en verklighet liksom. Det var ju någon tur du och jag var på när vi låg under tarp. Ja. När jag vaknade mitt i natten och trodde att det var en björn som så här grävde efter oss under tarp med tassen liksom. Ja, jag känner igen det. Jag kommer inte ihåg var du var någonstans. Och jag typ flyger på dig fast jag typ sover och bara, Erik, det är en björn. Och dina ögon bara öppnade så här på en gång och så bara, åh! Värsta brålet liksom. Sen vaknade jag till och bara, nej fan, du var ingen förresten. Ja, jag känner igen det. Då var du hyfsat uppjagad liksom. Ja, precis. Nej, men du kan somna om. Man bara, ja. Visst. Jag gör det. Vi är här då. Vi ska följa Sörmlandsleden. In hit. Så går upp på den här. Alsjöklint. Utsiktspunkt där. Okej. Okay. Där tar vi lunch. Tycker jag. Trevligt. Det är många som har dykt därifrån, eller jag hoppat. Jag tror de går upp här någonstans då. Jag tror det. Ja.